Är det här en hästkraft? Jag har en borrmaskin i verkstaden, det står det en hästkraft på. Är det samma sak? Varför jag skrev fordagboken? Jag tror jag ville få fatt i något, fånga en känsla. Hur allting började? Jag var akademiker, sen bytte jag sida. Jag tänkte att man inte bara ska tänka utanför boxen, utan också vara utanför boxen. Varför jag blev bonde? Jag tror jag ville ut, jobba utomhus, komma ut, frihet. Jag har alltid velat vända på perspektiven. Det börjar med en vanlig dagbok. Sen har jag varit tvungen att brottas med texten, syna i sömmarna, göra om. Det är skönt att vandra omkring i hagarna, koppla bort allting. Inte tänka på alla kontakter och relationer i vår ständigt uppkopplade tillvaro. Jag tycker man ska följa sin egen stig i livet. Inte följa upptrampade spår. Det finns en flockmentalitet. I samhället alltså. Alla springer åt samma håll. Folk hetsar och rusar runt.